Välkommen till dagens avsnitt av Team SVK, träning, tävling och livet. Idag är vi i Solna på Drivkraft. Och vi ska träffa Jenny Adolfsson. Det är bra. Här är Drivkraft i alla fall och ja. Det är här som jag jobbar och tränar. Så vill du kika lite på gymmet? Mm. Ja, men här är gymmet som jag jobbar på och tränar en del på, Drivkraft. Här blir det en del man kan köra crossfit på de öppna funktionella ytorna. Ganska mycket maskiner. Men sen här håller jag till mest. Som ni kanske har sett med lyftning. Man kan köra lite annat också. Men bra ställe för att lyfta på. Ja, Jenny. Vem, för de som kanske inte riktigt vet vem du är, skulle du kunna utveckla lite mer? Utveckla en lite snabb presentation. Ja. Jenny Adolfsson heter jag och jag är nyss fyllda 39 år gammal. Och jag bor här i Solna, jobbar i Solna och jobbar som personlig tränare. Drivit mitt eget företag sedan typ 10 år tillbaka. Och tränar typ hela tiden. Livet går ut på träning helt enkelt. Ja, men det kan man säga. Ja. Ja. Och liksom, vad, hur, om man går in på lite liksom, hur började din idrottskarriär? Liksom, vad började du med? Ska vi spola tillbaka ända till barnsben? Det är väl egentligen då det startade när jag var på, kan det vara låg eller mellanstadiet. Så var jag med i allt möjligt. Det var gymnastik, det var friidrott, det var handboll. Allt som gick att göra, det gjorde jag. Mm. Sen så var det faktiskt så att min lärare ringde hem till min mamma och sa att ni borde verkligen så här, göra någonting för att hon är jätteduktig. Så jag fick möta killarna i så här mycket, alltså möta killarna istället för tjejerna på 60 meter. Möta mig med dem i längdhopp och i höjdhopp. Och, Men var det friidrott du liksom som läraren tyckte du skulle fortsätta då? Ja, men lite så var det väl. Och det var ju på den banan som jag, det är väl det som jag satsat på ordentligt mellan 12 års ålder upp till 17-18. Mm. Så då tävlade jag aktivt inom sprint och längdhopp. Men idag är inte riktigt samma idrott? Nej. Om man säger idag så vet jag inte riktigt vad, då vilar jag mest. Nej. För ett par månader sedan tillbaka så körde jag min senaste satsning och det var i tyngdlyftning. Mm. Var på EM i Ryssland, i Moskva. Mm. Och det är väl det jag har hållit på och tävlat nu i landslaget de senaste 4 åren inom tyngdlyftning. Mm. Innan dess var det inom styrkelyft. Mm. Så då var det med knäböj, bänkpress och marklyft under ganska många år. Mm. Men kan du kort dra skillnaden mellan tyngdlyft och styrkelyft kanske? Det gör jag gärna, för det är ganska många som blandar ihop dem. Ja, mig bland annat. Ja, okej, då ska jag berätta för dig Mattias. Skillnaden, styrkelyft, då är det 3 moment. Då tävlar man i knäböj, bänkpress och i marklyft. Och då lägger man alltid ihop totalen, man har 3 lyft på sig och sen så lägger man ihop det tyngsta lyftet. I tyngdlyftning så tävlar man i 2 moment och då är det ryck och stöt. Då har man också 3 försök på sig och så lägger man ihop det tyngsta, med det tyngsta lyftet då. Och ryck är ju det när man tar liksom från golvet helt upp på raka armar. Och stöt. Det som också kallas snatch. Precis, snatch. De flesta vill att man pratar engelska i de här termerna. Och sen det andra lyftet är ju stöt. Man säger clean and jerk. Clean är ju frivändningen. Och stöten är ju split jerken. Så ligger det till, vet du. Det underlättar för mig i alla fall. Ja. Men om man tänker så här, hur, om man går till din vardag lite, hur lyckas du pyssla ihop allting? Liksom? Ja, men nu den senaste tiden så har jag faktiskt lyckats att pyssla ganska bra. Jag driver som sagt mitt eget och det är här jag jobbar mestadels på ett gym i Solna som heter Drivkraft. Dagarna ser ganska lika ut även om det kan skilja sig lite, men då är det att jag har kunder på förmiddagen, morgon, förmiddag. Sen blir det som en lucka mitt på dagen, då brukar jag få in min egen träning och sen så jobbar jag lite till på eftermiddagen och kvällen. Spännande. Och jag menar, du har haft en, som vi har hört, lång karriär inom flera olika idrotter och sådär. Och hur har du lyckats, vart liksom hittar du din motivation?
Ja, det kan man undra egentligen. Jag bara vill köra på hela tiden. Nej, men såklart att jag tappar motivationen lite ibland också. Framförallt om man kör en väldigt inriktad satsning inom någonting. Jag kör ryck och stöt hela tiden. Eller jag kör böj, bänk och mark hela tiden. Men då har jag gjort på det sättet att när jag är off-season så passar jag på att leka, som jag kallar det för. Och det kanske ändå gjort det som jag har hållit mig någorlunda skadefri och liksom hålla motivationen uppe. Så att man satsar på lite mer lustfylld träning. Och... Vilka liksom kosttillskott är det du använder dig av? Men såklart svensk kosttillskott. Ja. Och då kör jag på med, det kan jag säga att inför satsningen då med hela grundperioden och framförallt in mot hoppningen så körde jag kreatin hela vägen in. Mm. Och sen så jättemycket olika typer av proteinpulver, både casein och vassle. Mm. Och det gör jag för att jag tycker att det förenklar i vardagen, jag vill ha i mig lite extra protein och sådär. Barsen, jättegoda. Och det löser min vardag ganska bra om man är på språng någonstans eller mellan PT-kunder eller liknande. Zink och magnesium, eller ibland ZMA, vilket jag tar på kvällen. D-vitamin försöker jag ta, inte så mycket nu kanske om solen lyckas titta fram lite, men i alla fall hela vinterhalvåret tar jag. Och som avslutning, vad följer man dig bäst? På Instagram skulle jag nog säga, och det är Jenny Kitsune. Du kan peka lite så här coolt, så kan vi lägga in en logga. Så. Tack. Och säga ditt namn. Va? Ja, alltså typ så här, följ mig på Jenny. Okej, följ mig på Jenny Kitsune. Perfekt. Kommer vi klippa det här sen eller? Idag så fick vi lära känna antagligen Sveriges mest mångsida atlet, Jenny Kitsune Adolfsson. Glöm inte att likea, subscriba och ringa i klockan för att inte missa nästa avsnitt av Team SVK, träning, tävling och livet.